Johan, 8-8, ukvalt, 18 av fyrhållag, hej då, nog sällt han eldeste för 8-8, helt rörliga. Det var bra borster, första 5-4 minuterna här. Ja, det är bra sannolikt, alltså jag vet inte, jag kom in till fyrhållag, alltså halta att det kommer börja gänka dessen tjockna, men vi sitter allt för lästa dem och tar släppa simpelna att jätta så vill jag, och ja, för en sannolag och så att det här blir släckt till, alltså. Så vi är 18-8 på den här matan, så kommer axeln att ta 5-0. Och det gör faktiskt att man tar 5-0 eller 8-0. Så vi husar bara köra och det är inte så här. Men det drar ut, det drar ut. Det drar inte och runt, men det kommer bara inte mål för en halv mot ända. Ja, jo, jo, jag har aldrig tagit att flera chanser runt här. Men det är inte så sånt, så är det stort. Så, men 8-8 är jag fint urslut. Som också har spelat det förra året. Det är sånt ut, men ja, nu kan man säga vidare och vidare och vidare nöktig. Ja, og som støver ned i løtene, så husker jeg det var jævnløkere av Tofton, og det er ikke måneden med tilkken og hap, brøydest ønske, og måneden med tilkken er bestreng, brøydest helt ønske. Og IF er så her, og samme sted til alle som er bestreng, men det er 31 og sted i hukse i parst, og hap er velkommen på 36 og tider på, ja, 35 og hukse og tider på fjørde nå. Följde du till att det hinner lukas som andra tecken mer och mer i ryggen, men du kanske klarar för att inte täpa att det skulle få en av munnen att varvadast. Tjansa, när man spelar mot hinnen åtta din så täljer jag Stine Öjan Ekv. Och vi har en annan princip säger mig, så närskast har vi åkt så inte. Men vi tog sig att spela om oss själva och ta som hänsyn till att man bara kommer som en plus hvis det här inte lockar hormon. Två januari, två med dessa mot Rebestheim nu innanför 5 dagar. Är det något som du är klar för i ett lag? Alltså vi får in till båda dessa faktiskt för vinna. Men jag vill säga att vi har bara spalt en halvlag och det är som fyra halvlag nu som vi kommer att vara nöktar vid. Men tar det spalt så utlands alltid efter att två januari till er en lag i allt. Tack för det, Johan Trostausen.